pandemin har varit jobbig, men det var ändå bra här i Sverige. Jag bor ju i Malmö som är nära Danmark, så man sneglar lite över på dem. Herregud, vilka sjuka regler. De hade så. Ni får inte vara mer än 10 i ett hushåll. Jaha. Det blir väldigt spännande avsnitt av Familjen Annorlunda. De sitter där hela familjen, tittar på tv, programledaren kommer in så. Ja, nu är det nya regler. Ni får kun vara 10 i varje lägenhet. Det har blivit dags för öråd. Hör på rösta. Och så ser man hur han läser upp. Han läser upp rösterna så. På läpp nummer 1 läser jag Torben. På läpp nummer 2 läser jag Torben. På läpp nummer 3 läser jag Fantamios Torben. Och det är så, han läser alla och så. Ja, och kun för vi ska se vad Torben har stämt på. Så kommer jag till att läsa läpp nummer 11 oss. Torben. Då har de har snackat ihop sig, va? De har sagt så, Torben, man ska rösta på sig själv så får man vara kvar. Så han är 3 år gammal, han fattar inte det. De har gaddat ihop sig. Och han blir helt så, jaha. Och du vet, det blir en sån pinsam stämning. Vet, han glider ner från soffan sakta så. Man fattar inte riktigt, men då åkte han ut där. Och sen så blir det som i Top Model att man får prata med kameran. Han är stressad, han sitter så. Ja, jag tänkte jag skulle bo hemma lite längre, men ja, nu är jag hemma. Och så är det som också som i Top Model att man ser hur de tar sin väska och går in i solnedgången. Så han har en sån liten pinne med picknick på, har han. Ja. Och så går han in, eller han rullar in i solnedgången. Jag sitter och rullstolen, den lilla ingen. Ja. Och det är lite punka på ena däcket, så det är snett, va. Han rullar snett så in i solnedgången. Och han har bara foppatofflor på sig. Men det är mitt i december, men han är inte klädd för vädret. Han är 3 år gammal, va. Och så rullar han där. Och så hör han och barnen på de andra gårdarna. Jag så. Torben har blivit röster. Torben är ingenstans att bo. Torben måste sälja sin krabbe för pengar. Det är så. Så var det i Danmark.